Tjofa dritta Lambo. Som vi ska, ja, nu du, du missar. Nej. Nej. Alltså han tycker han fusk. Tjofa dritta Lambo. Jag dricker upp halva åtan nu. Enda glaset på min grannes enda Lambo. Hej Lambo. Hej. Tjofa dritta Lambo. Alltså han kunde konsten att bli en riktig ful. Jag drack ju upp halva åt dig. Faktiskt. Jag hade druckit så.